Hallå, det är din husmor här. Jag vet, vi kör lite online italienskt. Italiensk bönsoppa, fagioli. Som vanligt så kommer Lars Storm hit i slutet av filmen. Och han kommer prata om bönor. Och vilken orgelmusik som passar till just den här soppan. Häng med så kan ni laga också. Som jag pratade om förra gången så ska man alltid börja med soppans bas. Det som är själva grunden. Soppans tyngd. Och i den här soppan så börjar vi med att hacka. 2 stora lök eller 4 små. Gul lök, finhackat. Skär 2 stora röd lök, eller ja, 3 lite mindre, i klyftor. Ungefär så här. Hacka 4 såna här bladcelleristänger i små bitar. Selleri. Alltså lukta på det. Det luktar som en sommarsandstrand. Lite torrt och jordigt och mustigt. Och... Alltså jag hatar selleri när jag var liten. Men nu är det bara, det är så enormt bra att ha i vissa soppor. Och så hackar vi vitlök. Och ni kommer ihåg från förra gången, inte pressa i vitlökspress för då blir det beskt. Utan man hackar med lite salt. Saltet tar fram vitlökens smak. Så här. Jag har skrivit 2 stora vitlökar. Men jag hade inga stora så jag tog 4. Sen är det färsk bladpersilja. Det ska alltså vara sån här storbladig persilja. Jag kan inte säga exakt mängd du får. Jag tar liksom skärp redan full. Sedan hackar du 3 morötter. 4-5 potatisar. Jag brukar inte skala mina potatisar när jag köper ekologiska. Utan jag bara sköljer dem och så skär bort dem. Det ser lite tråkigt ut någonstans. Men skalet är faktiskt väldigt gott. Okej, då har vi alltså en förberedd kastrull med hackad gul lök, klyftad röd lök, hackad vitlök, selleri och bladpersilja. Sen har vi en skål med hackade morötter och potatisar. De väntar vi lite med. Här är vår bas, vår grund. Häll på en klick som här, typ en halv tesked sambal olek också. Och sen så kan vi börja fräsa. Du låter soppans bas fräsa på hög värme. 3 stycken grönsaksbouillon uppvärmda i ungefär 5 deciliter hett vatten. I det här härliga fräset här så kan du hälla på lite svartpeppar också. När löken har blivit glasklar och lite bryd, då häller vi din buljong. När jag har hängt i buljongen och det frös på så brukar jag hälla på en flaska vitt matlagningsvin. Men jag glömde faktiskt köpa det. Så att då hittar jag lite rött vin hemma. Då kan man hälla i det istället. Ta en skvätt rödvin. Kanske 2 deciliter eller något. Sådär. Det är alltså helst vitt matlagningsvin men annars någon slags vin. För man vill ha den här syrligheten.
Det är den vi vill åt. Så låter vi det sjuda lite grann. Och sen så är det dags att hälla i tomaterna. Två burkar krossade tomater. Jag kör det här verket. Mutti, de vet ju, alltså italienare, de kan tomater. Det är värt att köpa det istället för något annat tråkigt. En burk hela skalade tomater. För det är gött när det blir lite bitar i soppan. Sönder de stora tomaterna lite grann. Och sen häller vi på morötter och potatis. Eventuellt så kan man behöva hälla på lite mer vatten så att det inte liksom blir som en gryta, utan det ska ju vara en soppa. Sen låter det här sjuda. Småkoka ett bra tag. Ringla på lite olivolja i soppan och sen så får den stå och bubbla och vara i fred under lock ett tag. Och under tiden så förbereder vi soppans garnering. Koka pasta för 6 personer, fast det är ju inte en pastarätt, så att då kan man tänka kanske för 3 personer så kokar du upp penne eller fusilli. Eller vilken pasta du föredrar. Jag tål ju inte gluten då, så då tog jag fusilli, senza glutine, riv parmesanost eller, den här brukar jag använda, grana padano. Den är lite billigare, hör och häpna. Absolut lika god. Jag skulle säga att för 6 personer så riv en sån här liten bit hela. Klipp i färsk basilika. Pastan är klar, al dente. Skölj den i kallt vatten och låt den stå. Blanda avsvalnad pasta med ost och basilika. Ös på lite svartpeppar. Soppans garnering. Och nu tänker ni så här, vänta lite nu, skulle inte det här vara en bönsoppa? Jag har ju stoppat i allt annat än just bönor. Men nu är själva soppan klar här. Ni ser här. Färdigt. Potatisen lagom al dente. Det luktar gott. Vi ska strax hälla i lakritspulvret. Därefter, precis för, men kanske 4 minuter innan servering, då har du sköljt de här ekologiska vita bönor. 3 stycken paket. Och sen häller du på dem och låter dem koka med i 4 minuter ungefär. Så att de inte blir liksom mjuka. De här vill man ju ha stunstiga bönor. Matlagningsvinet, eller om du hade då som jag något annat gammalt slattvin hemma. Det skulle jag vilja säga är soppans mellanregister. Eller på väg mot diskant. Men det är liksom, det är den här syrligheten som behövs. Och sen då, så kommer ni ihåg från förra gången, så ska man ju på slutet ha i lakritspulvret. Speciellt idag eftersom det är en tomatsoppa. Och även om det är italienska tomater och det är de bästa, så kan det bli lite surt. Och då hjälper den här till. Men inte för mycket. Bara en liten nypa magi. Nu åker bönorna i. Klar att serveras. Okej, fagioli. Italiensk bönsoppa med vin, bönor, potatis, morötter, selleri, basilika, bas, mellanregister, diskant och magi. Hej Lars. Hej Harriet. Hej, idag är det fagioli, italiensk bönsoppa. Vad har du att säga om det? Att den var väldigt god. Jag har redan ätit en tallrik. Ja. Ska jag. Så det är ett skådebröd vi har här, ja, bredvid oss just nu. Ja. Bönor. Det är en av världens mest använda livsmedel fortfarande idag. Och det används sedan urminnes tider. Hos profeten Hesekiel, som levde ungefär 500 år före vår tideräkning, så står det skrivet så här. Och det kanske också det som är Bibelns enda recept. Hesekiel skriver så här. Tag vete och korn, bönor och linser, hirs och emmer. Blanda det i ett kärl och baka bröd av det. Så det finns även bönor nämnda i Bibeln. En annan skön böna, det är ju Mr. Bean. Och i den kända sketchen som utspelar sig under en gudstjänst, så sjunger församlingen avslutningsvis psalmen All Creatures of Our God and King. Och där har Mr. Bean uppenbara problem med att hantera en lång ton som hela tiden återkommer i slutet av varje vers.
Och den här salmen, den finns i vår egen salmbok som nummer 23. Och då heter den Tack gode Gud för allt som finns. Och den här salmen, den sjungs ofta på tacksägelsedagen på hösten. Där vi tackar för årets skörd. Till exempel bönskörden. Och jag har idag valt ett pampigt arrangemang av den här salmen som är komponerad av engelsmannen John Rutter. Så slå gärna på det här på ett valfritt medium. Slå upp nummer 23 i salmboken och sjung med. Och glöm inte att hålla ut den långa tonen mot slutet. Thank you.